Det är en extra lång film. Så att jag inte missar något den här gången. Är det även hälsning? Mm. Tjena Lina. Här är du. Ser jävligt bra ut. Ge fan med det där. Nästan vad som helst. Go Lina. Go Lina. Har ni? Nej, men det är inte så. Nej, men det är inte så. Du måste klippa och spara för det. Ja, det kan man ju kanske göra. Ja, han har ju tillräckligt för att man kan göra. Vilken vatten. Bra, Lina! Bra, Lina! Om vi vill ha hört om att man ser en röd ryggarna. Nej. Bra! Bra, Lina! Dagen minus 53 så har det blivit klart att vi kommer att ha final senare ikväll. Bronsmedalj, Björn utsätta protokollet. Så minus 53 har tagit klart dagen minus 53. Och finalen kommer att gå senare.
Thank you.